hela gänget iväg. Bra start från honom. Och så missar han sin och ligger på växeln. Och är helt borta ur matchen. Istället för det Granlund som du passerar på insidan där borta. Eller är det Granlund som ska komma upp till ledningen och bara upp till ledningen där borta. Stålet helt på tvärtsönsen. Det är Ronny Bergqvist. Istället för Hansen som är loss på andra platsen. Fredriksson uppe på tredje platsen. Veronica Hansen.